Fixa de andra också nu. Snabbt nu Jens! Men det går! Armbågslyft! Det är bra! Gå först igen! Vad exploderar han? Vi tar den! Tänk på hur du står med! Vad snabbt Jens! Var med i starten nu! Tagga till riktigt! Rövar! Tagga nu Jens! Kom igen Jens! Du ska vara först! Vinnare! Ja! Jens som vinnare! Kom igen Jens! Var först Jens! Var först nu! Nu då! Måste vara snabbare! Du måste vara med i starten nu! Rätta